Jag ska här då skriva en ekvation som tillsammans med den här andra ekvationen ger ett ekvationssystem som saknar lösning. Så jag ska hitta någonting som saknar lösning. Om jag tänker mig det här som en rät linje. För det här är ju då en ekvation som jag kan skriva om till en rätt ekvation eller en linjär ekvation. som det går att visa som en rät linje i ett koordinatsystem. Så om jag ritar den så där på något sätt. Och eh, sen så ritar jag en annan ekvation. Och det här att om man saknar lösning, det betyder att de här två linjerna då inte skär varandra. Om man gör en grafisk tolkning på det här. Så då ska jag hitta då en linje som är parallell med den här första linjen. Och två stycken parallella linjer de har samma lutning, samma k-värde men, men de har ett annorlunda m-värde. Så i mitt fall här då, så tar jag den här första ekvationen 2x plus 3y lika med 5 och skriver om den här. Så jag tar 2x plus 3y lika med 5 och så sen så tar jag och subtraherar 2x på båda sidor. Jag får 3y är lika med 5 subtraherat med två stycken x Och så sen dividerar jag med 3 så får jag y är lika med 5 tredjedelar subtraherat med 2 tredjedelars x. Och om jag skriver det här på y lika med kx plus m-form så får jag minus 2 tredjedelars x plus fem tredjedelar. Så jag ska alltså komma på en linje som har samma lutning men ett annat m-värde. Så ett exempel då på en annan rät linje. Det är då en linje som ser ut så här. Med minus 2 tredjedelars x. Men istället för fem tredjedelar så kan jag säga att den är sju. Sådär. Och om jag nu vill skriva den här andra ekvationen på allmän form så tar jag och multiplicerar här då samtliga termer med 3. Så då får jag 3 stycken y är lika med minus 2 stycken x. 7 multiplicerat med 3 det är 21. Sådär. Och så sen så flyttar jag över den på andra sidan. Så får jag 3y plus 2x är lika med 21. Sådär. Så ett exempel på ett ekvationssystem är då den här 2x plus 3y är lika med 5. Och den andra ekvationen som hör ihop då var 3y plus 2x är lika med 21. Sådär. Där har jag då två stycken linjer som inte skär varandra någonstans.